Så min vän, eller vi får se om han är min vän efter det här, men Olle Games slash Olle McDulle, vad ni nu vill kalla honom, har släppt en diss track som heter Drama featuring Clueless Swede. Och tydligen så blir jag roastad slash dissad i den här, så att jag tänker att varför inte kolla på denna med er. Får vi se vad som händer, hur hårt jag blir roastad, eller om jag ens blir roastad någonting, om han ljuger så att säga. För om det är för grovt, då ljuger han. Ja. Nej men så, Drama heter den, Olle McDulle featuring Clueless Swede diss track, 2 minuter lång. Så kör vi. Detta förväntar ni inte er, va? Jag har inte valt ett lika tråkigt beat som El Chili, Clueless, Anju, Anis. Nu gör vi detta på mitt sätt. Jo då, let's go. Clueless Sweden, Anis, de är mina. Varför ska ni tre göra dem och få skina era vid skandal? Så snälla bara släpp dem. Vet ni om att ni har fans under 13, 6 år på YouTube? Det är mycket som har hänt. Men 2017 har ju varit YouTubes skämt. Jag sa drama, drama och ännu mer drama. Det enda ni kan pobla till är få folk till skada. Rasan, du var det nästa på tur. Det bästa med Paradise var när du luktade ur. Du säger ju själv, låt oss mus. Så låt oss nu vara bättre med att dra därifrån. Vi lever ju bara på gamla meriter. Så dra nu från YouTube. Usch vad du stinker, så fick jag meriter. Har du en snäll? Jag är född från den här skiten. Dalen under all kritik. Så lägg dig i kista. Men du och jag var ju vänner ändå. Så dessa blommor ska du få. Jag lägger på dig de andra två. Så vad har nu hänt med din kanal? Det var ju du som en chilis materialstal. Vem fan gör den så? Sun, du är liten som får. Okej, nu börjar han. 1 minut in. Nu börjar han på Sun, okej. Tror han kommer börja på mig snart, vi får se vad som händer. Vill du nå fler subs, kom upp till min nivå. Så gör någonting utanför bilden. Var inte kvar i den här FIFA skiten. Skratta inte. Det gäller även era andra grabbar också. Men värst av allt, det var manager till FIFA. Vd på drops och vilket trend. Du förtjänar inte mer än 5%. Du tjänar ju pengar på mig, din från tuben. Mycket bra, för någon som ser ut som Rubikskuben. Det finns inte vad du gör. Och det är alla YouTubers som stör. Okej. Givande känner mig, han har bilder vis. Okej, nu börjar han. Gick förbi, oss han känner ingen. Så klarar det själv, gjorde video ihop. Och nu tror du att du känner mig. Sluta snacka skit, du är inte som jag. Packa Ronaldo, det enda du gjort bra. Cactify, är du... Så jag vet inte om du minns Clueless, men när du fortfarande gjorde FIFA-videos var ju du den som ville göra collab med mig. Och sen när vi gjorde collab så ville du även göra en Q&A. Nej, jag bara skojar. Skämt åt sidan. Och nej, jag är inte som dig, för jag har inte blivit kompis med Joakim Lundell och utnyttjat honom för mer subs och ändå har en keps som det står self-made på. Nej men, så vi går vidare. Jag tror det är 1.5 minut kvar av dissen och Cactify next, så... Cactify, är du trött på att slita? Vill du ha min sub så sluta med FIFA. 100k, en ny nivå. Ni kan inte ens nå mig om ni står på tå. Mitt namn, i munnen på rutin. Typ som Anis som tror han är maskin. Anju, Banju, vad händer med din sambo? Du var med på min track och nu leker du Rambo. Frolle, hur hårt kan du slå? Vill du klippa till mig så får du börja med mitt hår. Nej, vad fan. Det här blir fett cringe, men jag var bara med i den här låten för att få lite mer sub. Så prenumerera, länk i beskrivningen. Och där lilla Lutze, du är inte ens värd att nämnas. Dina distracts är så svaga, inte lönt att hämnas. Okej, okay. Så ändå helt okej, diss track, inte kanske den bästa någonsin, men ändå helt okej, okay. Ganska bra gjort av Olle med första gången någon någonsin gör någonting sånt där. Så ja, så ändå helt okej, okay. Så om ni vill att jag ska göra ett svar på det här, om vi kunde nå 10 miljoner likes inom 2 minuter, kommer jag göra en diss track på detta imorgon. Tack i alla fall för att du kollat videon och på.